Hej, jag heter David Finch och jag är längdledare inom Friluftsfrämjandet och tycker att det här är jättekul, för att då kan jag förmedla mycket av det jag har med mig i mitt eget bagage från min egen längdskidskarriär och också kanske bidra till att människor som inte vanligtvis finns i skidspåret kommer ut dit och testa på att åka skidor. Alla ska kunna komma ut i skidspåret eller vara ute och vara aktiv med Friluftsfrämjandet oavsett var man egentligen befinner sig när man kliver in i detta. Det ska vara väldigt tillgängligt och väldigt tillåtande när man kommer in, och alla ska liksom känna sig välkommen. Det är inkludering för mig.